10. 5, 4, 3, 2, 1. Start Kings 80. Höger 6, 60. Vänster 5 över lite krön. Kings 80. Vänster 5, 80. Vänster 3 plus 40. Höger 4 minus mellan 3, 60. Höger 6, 100. Höger 4 plus 9 för något 60. Vänster 5 minus 80. Och sen höger 3 minus håll in över krön 80. 3 minus håll in över krön 80. Kort höger 4. Vänster 2 minus. Vänster 2 minus kommer där. 80. Öppen höger 1 i vägskäl. Till höger 3 plus. Och så öppen vänster 1 här framme. Höger 3 och så öppen vänster 1. 30. Höger 4 plus 300. Kort höger 5 minus 120. Litet grön 30 och varning sen tvärhåll har du höger bak träden. Tvärhåll har du höger bak träden. Det är smalt här också. Vänster 3 plus. Bra. Vänster 3 plus, höger 4 minus 80. Vänster 6, 120. Vänster 4 plus 50. Höger 5 minus 80. Höger 5 nyper minus över lite krön. Kings 150. Och förbi hus, vänster 5 minus 100. Och vänster 3 plus. Vänster 3 plus. Till höger 4 sten inner. Till krön vänster 4 minus. Förbi vägskäl och smalt 100. Höger 5 minus 200. Lite krön 60. Höger 4 plus omgående kort hårnor vänster. Där är vi bollen. Ja. Lite försiktigt. 60. Håll vänster över lite krön 50. Höger 1 i vägskäl. Höger 1 i vägskäl över rombalen. 40. Vänster 4 plus 60. Lite krön 60. Vänster 5 40. Kort höger 4 plus. Till vänster 4 sten inner 80. Håll mitt över krön 50. Vänster 4 minus 50. Höger 4 plus. Nyper minus 60. Nyper minus är 60. Och dubbelvarning lite krön till höger 2 smalt. Nu är gångsvängen höger 2 smalt här. Till vänster 4 plus 50. Vänster 4 minus över krön halvlång 60. Vänster 5 minus över lite krön 120. Alltså 5 minus över lite krön 120. Vänster 4 minus 120. Öppen hårnål höger plus 30. Bra. Vänster 4 nyper. Till höger 2 plus. Och till vänster 2 minus kommer det efter denna. Och till höger 2 öppnar i vägskäl efter denna. 30. Vänster 5 minus 40. Ja. Vänster 5 minus till höger 3 plus 30. Vänster 5 minus. Nyper 4 plus. Håll mitt över krön till vänster 4. Sten inner 60. Och pass höger 2 plus över krön är uppe. Sten ytter 40. Vänster 5 80. Vänster 5 minus nyper till höger 4. Nyper 3 plus strångt 40. Vänster 6 över lite krön 450. Ja, ni. Kort höger 2 minus i vägskäl 100. Vänster 5 över krön 150. Och pass lite krön till vänster 3 minus smalt i vägskäl 80. Höger 3 plus smalt i väg. Höger 3 plus håll in över krön till vänster 3 sten inner nyper 30. Höger 4 plus 40. Höger 4 plus i vägskäl. Vänster 4 nyper. Till höger 3 sten inner där framme. Till vänster 2 plus nyper minus. Till höger 5 minus. Kings 80.
Höger 5 minus över krön 40. Litet krön 30. Och pass vänster 4. Ny på 3 minus över krön. Till höger 2 plus. Höger 2 plus. 30. Vänster 5 minus över krön 50. Vänster 3 minus trångt. Öppnar över krön 60. Höger 5 minus 80. Höger 5 minus 80. Pass krön. Höger 3 plus lucka halvlång. 80. Höger 4 plus över lite krön. Till vänster 3, 30. Höger 5 över lite krön, 40. Höger 4 minus, 60. Höger 3 framme. Till vänster 4 plus 40. Vänster 4 plus över lite krön, 60. Och pass, höger 2 smalt. Höger 2 smalt där framme längre. Vänster 2. Till höger 3 över krön, 60. Vänster 4, minus, ny på 3 plus, 50. Pass höger 4, ny på 3 minus, trångt. Till vänster 3 minus, smalt kommer. Vänster 3 minus, smalt kommer. Till mål, 80.